Det här avsnittet av Northern Iron Garage. Benne the Björn Killer pekar på Niklas. En liten människa tittar på oss. Vi trodde ju inte ens att... Vi hittar en turbo. Svampbob filmar på handskfacket. Och Niklas sliter av en stropp. Goddag, goddag! Idag är det knuffarkupp. Jajamän. Nu är vi taggade. Jajamän. Se, det börjar vara ganska många bilar här nu. Ja. Det är ganska många fräscha. Ja. Men... Och så har du ju... Det här är ju våran utsmyckning då. Ja, den där överraskningen vi skulle ha. Personliga utsmyckningen. Thomas. Jag filmade ditt rosa hår. Men det var någon som inte ville färga håret. Kände inte utpekad. Nej. Inte alls. Precis. Hur går det? Det går. Väldigt tryckigt gör det. Jaha. Det är ingen stabil gång någonstans. Sen har vi lite ostabil plåt då. Men det är ju en Opel. Precis. Så det är ju den man kan räkna med. Nej, men vi hade bara blivit väck med en ruta. Ja, av två. Ja. Eller av fyra om man räknar fram och bakruta. Precis. Vi har en dörr som är lite... Lite lätt bucklad. Ja, det värsta var att den var slät och fin när vi började. Ja, men jag tror ju att med en sån här smält lim grej och en glidhammare så gör det där som nytt. Ja. Här. Ja, och det där har vi fått i år. Den här bucklade ju du ut i förra videon. Jajamän. Det var uppenbarligen onödigt arbete. Jo. För det ser ju ännu värre ut nu. Jo, men det ser ännu värre ut på andra sidan om jag inte minns fel. Det gör det. Den här bucklan kan jag också råka vara lite ansvarig för. Vi ser om man filmar lite grann i vinkel kanske man klickar. Se. Jag har bara ingen tumstock på nu. Mätedjup. Nej, men det är så mycket, jo, vänta, det är så mycket snö. Då ska vi se här. Den här bucklan är ungefär 20 cm djup. Jag säger 20 cm djup buckla. Ja. Den djupaste på bilen. Det är det. Om man inte räknar själva kupén. Oj, här har vi en skärmkant som har tittat ut lite grann. Jaha. Nej, det här är från en annan bil. Vi har plockat en liten bit från en annan bil. Gratisvikt. Ja, men vi går fråga om de vill ha tillbaka. Hej du, vill ni ha tillbaka er en plottbit? 200 spänn. Nej, vi bytt bil. Ja. Men i övrigt är den ganska okej faktiskt. Ja, ett slag från tanken har ju farit. Jo. Men det var väl halvvägs räknat med. Jo. Och avgas. Avgas, ja, det har vi. Sen är det någon som har ritat något snyggt här. Här har du varit fina avgas. Jajamän. Det var ju, kändes ju nästan som onödigt arbete. Ja, men det lät fränt ett tag i alla fall. Jajamän. Det kan hon lägga och studsa lite under bilen och slagit upp mot golvet. Jo, jag kände det i fötterna. Ja. Sen har det ju blivit lite närmare vinkel här också, men det smäller. Det är så att man får räkna med. Precis. Nej, jag blev faktiskt väldigt tveksam på att vi skulle få hit bilen när den värmer upp. Ja. Så. Jo, precis. Ja, den värmer upp ju på vägen hit. Men nu har den slutat värmen nypa. Vi plockar bort termostaten. Mm, då släppte det mesta. Ja. Så nu kokar den bara ibland. Precis. Men... Den producerar väl inte så mycket värme heller när den bara går en tiondel av tiden. Exakt. Ja, vad säger du då, Nicke? Lagets bästa kurvtagare. Ja. Det märks ju att det här är nästa SM-vinnare i svensk drifting. Ja. Nej, det är kul att köra. Mm. Faktiskt.
Ja. Du fick in några snygga tacklingar på mobiler där också. Ja. Tryckte upp dem riktigt ordentligt i snödrivarna. Och högst upp i snödrivan satt vi också. Ja. Men det var då tur. Det var då tur, för annars har vi plockat traktorn. Jo. Ja, ska man väl vila sig i form. Ja. Och där har innerskärm. Och ljuddämpning. Sånt är onödigt. Oj. Och kom ut där, en turbo. Turbo. Nu. Vad har vi där? Lättat. Det ser ut som en jävla turbo. Kupéfläkten. Är det därför vi får någon värme kanske? Det kan vara så. Bosch. BPA 12 volt. Jajamän. Nu är Benne turboladdad. Ja, vi får väl säga lycka till oss till part 2. Part 2, ja. Snart. Då ska vi käka sen. Börja om och köra igen. Jajamän. Var det en och en halv... Nej, vi klarar oss nog inte en och en halv timme till, men vi ska försöka. Precis. Den är ju som sagt odödlig, våran Opel. Den är ju det. Den går skit och den går inte, men den går. Precis. Nästan. Ibland. Ja. Lite grann. Ja. Precis. På trean gick den ju ändå. Ja. Vad säger du då, Ben? Hur gick det för oss? Helt okej ändå. Förutom det att vi inte lyckades slutföra tävlingen, men vi hade kul, vi kom ändå, ja, hyfsat långt. Jaha. Vi körde ju typ kanske 3/4 av tävlingen. Ja. Någonting sånt. Och mycket av bilen finns ju kvar ändå. Inte så mycket ork i den däremot. Varför var vi tvungen bryta? Det var ju så att vi blev tvungna att hälla i totalt 20 liter vatten fyllde vi kylaren med under loppets gång. Men sen fick vi slut vatten och då nöp den. Så den slutade helt enkelt gå. Motorn gav upp. Plus att den hade gått som en påse nötter innan det också. Precis. Så någonting skumt är det. Men jag vet inte om man ens var gräva i det någonting. Det blir en annan bil till nästa år. Det blir det. Vi tog från själv. Nästa år då vill jag, inte ni. Syskonfight. Ja, men ni ska ändå köpa Northern Iron. Ja, men girl team. Jo, Angelica sa det. Varför blir det så här, Bubble? Vadå? Ja, att den står på en bärgningsbil. Ja, för att folk här runt om är så förbannat jävlar lättkränkta.
att de förstår inte att vi hade problem med att få upp han på Bennes gård. Och att vi ställde den här bara tillfälligt för att vi senare skulle kunna dra honom på skroten. Nej, då är det någon jävel som har ringt Falk assistans och via Vägverket sagt att det ska flyttas härifrån innan vi ens har fått chansen att göra någonting åt det. Det tycker jag är för jävligt. Hata Vägverket.